Måste bara visa en grej. Det är inte så allvarligt idag. Men jag ska ta och lägga ut lite sådana här. För jag tycker det är ganska kul. Och om vi tittar här på. Jag kan ta alla nyhetsbyråer och så. Om vi tittar här på vad Goldman Sachs. Det är mitt hatobjekt, det vet ni. Men det gör ingenting. Det kan jag leva med. Jo, om vi tittar här så höjer de ju målkursen och rekommendationen på Millicom. Då tittar vi på Millicom. Hur gör man då själv? Jo, vi tittar här och så kan vi konstatera att om vi tittar på de som är absolut mest aktiva. Vi tittar på topp 10 i Millicom för dagen. Så ser vi här att det här är ju då netto totalt, alltså köp och sälj totalt sett då. Så ser vi att den mäklare som just nu då absolut är på väg att ta över säljtrycket absolut mest i den här aktien just nu. Det är Goldman Sachs som just bara för några minuter sedan rekommenderade köp och höjd riktkurs i Millicom. Så är det med det. Spännande att se när man följer sina egna rekommendationer. Ha det bra, tack, hej.